got 4 pesh on here. Easy. Kan väl inte jag vara? Åh, det är 3 pers av er! Oh! Medic, try and revive me. If you can. Harry, also, whatever your name is. Where are you? Can you either go into south or north? South. On the way. I'm right next to Lincoln. Kreen! Ditt fucking... What? There's a lot of guys here, on here. Across from me in the fuck? Doorway. Okay. Jannes. Va? F4. Ja. Fucking wallhacker där. Wallhacker? Börjar fan spamma genom väggen när jag kommer runt hörnet. Vad i helvete. Ja, det är bara jag där. Ja, jättebra. Jannes med VO. Ja, VO. Nice. Jag räddade 3 personer som sprang runt och sköt den i ryggen. Vad var väl du som var i ryggen då? Dog. Jag byter lag, skit och förlorar, bra vapen och stiger ut.